Mitt namn är Lukas. Jag har en bror. Han heter Jonas. Vi växte upp tillsammans. Vi lekte ofta, arbetade tillsammans och delade allt. Men nu är allt annorlunda. Nu är vi inte längre bröder. Vi är fiender. Som barn var vi väldigt nära. Jonas var 2 år äldre. Det brydde jag mig inte om. Vi lekte varje dag. På sommaren åkte vi till sjön. Vi simmade och fiskade. På vintern byggde vi snögubbar och åkte kälke. Vår far hade en gård. Det fanns många djur där. Vi hade kor, grisar, höns och hästar. Jonas och jag hjälpte till varje dag. Efter skolan matade vi djuren. Vi arbetade i trädgården och hjälpte vår far med allt. Jonas var starkare än jag. Han kunde bära tunga saker och springa snabbare. Det störde mig inte. Jag var stolt över honom. Jag ville vara som han. Jag gjorde allt som han. Vår far var en bra man. Han var sträng men rättvis. Han sa ofta, arbete är viktigt. Han sa också, ärlighet är viktigt. Och han sa, familjen är det viktigaste. Ni är bröder, sa han alltid. Ni måste hålla ihop. Ni måste hjälpa varandra. Vår mor dog när jag var 10. Det var mycket sorgligt. Far grät mycket. Jonas och jag grät också. Men vi höll ihop. Vi hjälpte varandra. Vi var en familj. Efter Moderns död arbetade far hårdare. Han ville ha den bästa gården i byn. Jonas och jag hjälpte honom. Vi steg upp tidigt och arbetade till kvällen. Det var tungt, men fint. Vi var lyckliga. Vi var tillsammans. Åren gick snabbt. Jonas var 18 år gammal. Jag var 16. Vi arbetade fortfarande tillsammans. Men Jonas förändrades. Han pratade mindre med mig. Han var ofta butter och ibland arg. Vad är det, Jonas? Frågade jag. Inget. Låt mig vara i fred, sa han. Men jag märkte att något inte stämde. Han var inte som förr. Han var inte längre min bästa vän. Jonas var 20 år gammal. Han talade ofta om framtiden. Han talade om gården, om pengar och om sina planer. En dag äger jag gården, sa han. Jag är den äldre sonen. Jag kommer att ärva allt. Jag blev chockad. Men Jonas, sa jag lugnt. Far har sagt att vi ska driva gården tillsammans. Vi är bröder. Jonas skrattade kallt. Du är naiv, Lukas, sa han. Det fungerar inte så. Den äldsta får allt. Det är tradition. Jag kunde inte tro det. Min egen bror talade så. Jag hade arbetat hela livet. Jag hade arbetat lika hårt, ibland till och med hårdare. Men Jonas trodde att han förtjänade allt. Från den dagen var allt annorlunda mellan oss. Jonas behandlade mig inte längre som sin bror. Han behandlade mig som en arbetare. Han gav mig order. Han kritiserade mitt arbete. Han sa vad jag skulle göra. Du gör fel, Lukas, sa han ofta. Så här gör man det inte. Jag visar dig hur det görs rätt. Jag var arg, men jag sa inget. Jag ville inte bråka med min bror. Jag hoppades att han skulle förändras igen. Jag hoppades att han skulle bli som den gamla Jonas. Men det hände inte. Jonas blev allt värre. Han talade med far om gården. Han gjorde planer utan mig. Han agerade som om han redan ägde gården. Far hade blivit gammal
Han var trött. Han arbetade inte lika mycket som förr. Ofta satt han stilla och tittade i fjärran. Jag tror att han saknade vår mor mycket. Far, sa jag en dag till honom. Vad händer med gården när du är gammal? Far tittade på mig med sorgsna ögon. Ni är mina söner, sa han. Ni kommer att ta hand om gården. Ni måste samarbeta. Men Jonas säger att han kommer att ärva allt, sa jag. Far suckade. Jonas är min äldsta son, men du är också min son. Ni är båda viktiga för mig. Det var inget klart svar. Jag visste fortfarande inte vad som skulle hända. Jag var orolig. Jag var rädd att Jonas hade rätt. Jag var rädd att jag inte skulle få något. 2 år senare blev far sjuk. Han hade problem med hjärtat. Läkaren sa att han behövde vila, men far ville inte sluta arbeta. Gården är mitt liv, sa far. Jag kan inte bara sluta. Jonas och jag tog hand om honom. Vi bar maten till hans säng. Vi hjälpte honom att klä sig. Vi drev gården vidare tillsammans. För en kort tid var vi som förr. Vi var bröder igen. Men det varade inte länge. Far blev allt svagare. Han kunde knappt resa sig. Han talade bara lite. Vi visste att han snart skulle dö. En natt kallade han på oss. Jonas och jag gick till hans säng. Far såg mycket svag ut. Hans ögon var trötta. Mina söner, sa han tyst. Jag kommer snart att dö. Jag vill säga er något. Vi lyssnade tyst och höll hans händer. Ni är mina största skatter, sa han. Jag älskar er båda lika. Ni måste hålla ihop. Ni måste ta hand om gården tillsammans. Ja, far, sa vi båda. Lova mig det, sa far. Lova att ni alltid förblir bröder. Vi lovar, sa jag. Jonas var tyst. Han tittade bara på golvet. Nästa morgon var far död. Han dog fridfullt i sömnen. Jonas och jag grät. Vi höll om varandra. I det ögonblicket var vi bröder igen. Vi delade vår smärta. Begravningen var sorglig. Många människor kom. Alla gillade vår far. Han hade varit en god man. Efter begravningen gick alla hem. Jonas och jag blev kvar ensamma. Vad gör vi nu? Frågade jag. Vi går till advokaten, sa Jonas. Vi måste läsa testamentet. Jag nickade. Jag var rädd. Jag visste inte vad som stod i testamentet. Jag hoppades att far hade tänkt på sitt löfte. Jag hoppades att vi skulle ärva gården tillsammans. Nästa dag gick vi till advokaten. Herr Müller var en gammal man. Han kände vår far väl. Han tittade på oss sorgset. Jag beklagar er fars bortgång, sa han. Han var en god människa. Tack, sa vi. Låt oss läsa testamentet, sa herr Müller. Han öppnade en brun mapp och tog fram papper. Mitt hjärta bultade snabbt. Jag var nervös. Jonas satt bredvid mig. Han var helt lugn. Herr Müller började läsa. Jag, Heinrich Weber, överlåter min gård, mitt land och alla mina pengar till mina 2 söner, Jonas och Lukas Weber. De ska ärva allt lika. Jag blev lättad. Far hade hållit sitt löfte. Vi skulle dela allt. Jag tittade på Jonas. Jag trodde att han skulle vara glad. Men Jonas såg arg ut. Hans ögon var kalla. Hans händer var knutna.
Det kan inte vara sant, sa han högt. Jag är den äldsta sonen. Jag borde ärva allt. Herr Müller såg förvånad ut. Det är er fars sista vilja, Jonas. Testamentet är tydligt. Nej, ropade Jonas. Han reste sig. Det är inte rättvist. Jag har arbetat mer. Jag förtjänar mer. Jag kunde inte tro det. Jonas vägrade acceptera testamentet. Han ville ha allt för sig själv. Jonas, sa jag lugnt. Det är fars önskan. Vi har lovat honom att hålla ihop. Jonas tittade på mig med kalla ögon. Du fattar inget, Lukas. Du är bara den yngre brodern. Du förtjänar inget. Hans ord sårade mig djupt. Min egen bror sa att jag inte förtjänade något. Efter alla år vi arbetat tillsammans, efter alla år vi stått sida vid sida. Det är inte sant, sa jag. Jag har arbetat lika hårt som du. Det är ett skämt, sa Jonas. Du har alltid varit lat, alltid värdelös. Jag kände tårar i mina ögon. Hur kunde Jonas vara så grym? Hur kunde han tala så om mig? Herr Müller försökte lugna oss. Snälla, håll er lugna. Testamentet är giltigt. Ni måste båda acceptera det. Men Jonas lyssnade inte. Jag kommer att överklaga, sa han. Jag ska anlita en advokat. Jag ska få vad jag har rätt till. Han lämnade kontoret och smällde igen dörren. Jag blev ensam kvar med herr Müller. Jag beklagar, Lukas, sa han. Din bror är väldigt arg, men testamentet är tydligt. Ni ärver lika. Jag nickade, men jag mådde inte bra. Jag visste att Jonas skulle kämpa. Jag visste att det bara var början. De följande veckorna blev allt värre. Jonas anlitade en advokat. Han ville överklaga testamentet. Han sa att far inte var klar i huvudet när han skrev det. Det var en lögn. Far var klar i huvudet ända till slutet. Men Jonas berättade den här lögnen för alla. Vi bodde fortfarande tillsammans på gården, men vi pratade inte med varandra. Jonas behandlade mig som en främling, ibland till och med som en fiende. Du har stulit min gård, sa han en dag. Jag har inte stulit något, svarade jag. Det här är fars önskning. Far var gammal och sjuk, sa Jonas. Du påverkade honom. Det var inte sant. Jag hade aldrig pratat med far om testamentet. Men Jonas trodde mig inte. Arbetet på gården blev svårt. Vi arbetade var för sig. Vi hjälpte inte varandra. Ibland saboterade vi varandras arbete. Jag var ledsen. Jag saknade min bror. Jag saknade tiden när vi var vänner. Jag förstod inte varför Jonas hade förändrats så. Jag förstod inte varför pengar var viktigare än familj. Människorna i byn märkte vår konflikt. De pratade om oss. Några höll med Jonas. De sa, den äldsta sonen borde få allt. Andra höll med mig. De sa, far ville att båda skulle dela allt. Jag ville inte bråka. Jag ville bara ha fred med min bror. Jag tänkte på att ge honom allt. Jag tänkte på att lämna gården. Men då tänkte jag på far. Jag tänkte på hans löfte. Jag kunde inte svika honom. Efter 3 månader hade situationen blivit outhärdlig. Jonas och jag kunde inte längre bo tillsammans. Vi bråkade varje dag. Ibland skrek vi på varandra. Ibland hotade vi varandra. En kväll lagade jag middag för oss båda. Det var en gammal tradition.
Far hade alltid sagt att familjen skulle äta tillsammans. Jag hoppades att vi kanske kunde prata. Jag hoppades att vi skulle hitta en lösning. Jonas kom in i köket. Han såg maten på bordet. Han tittade på mig argt. Vad är det här? Frågade han. Jag tänkte att vi kunde äta tillsammans, sa jag. Som förr. Jonas skrattade bittert. Som förr. Det finns inget förr mer, Lukas. Du har förstört allt. Jag har inte förstört något, sa jag. Du är den som har förstört allt. Jag, skrek Jonas. Du har stulit min gård. Du har stulit min framtid. Det är inte sant, ropade jag. Du är girig. Du vill ha allt för dig själv. Jonas blev mycket arg. Han lyfte en tallrik. För ett ögonblick trodde jag att han skulle kasta den på mig. Men han ställde tillbaka den. Jag kan inte längre bo med dig, sa han. Jag vill inte se dig mer. Bra, sa jag. Då kan du gå. Det ska jag göra, sa Jonas. Men jag kommer tillbaka, och när jag kommer tillbaka ska jag ha allt som är mitt. Nästa morgon packade Jonas sina saker. Han tog allt som tillhörde honom. Han lämnade gården. Han sa inte ens adjö. Jag blev ensam kvar. Jag satt i köket och tittade på det tomma huset. Det var tyst. Det var ensamt. För första gången i mitt liv var jag verkligen ensam. Jag gick genom huset. Jag tittade in i Jonas rum. Det var tomt. Alla hans saker var borta. Det såg ut som om han aldrig hade bott där. Jag satte mig i fars gamla stol. Jag tittade på hans böcker och hans foton. Jag tänkte på den goda tiden. Jag tänkte på tiden när vi var en familj. Men nu var allt över. Jonas var borta och jag var ensam. Vår familj var förstörd. De första veckorna ensam var svåra. Jag var tvungen att göra allt arbete på gården själv. Det fanns mycket att göra. Djuren behövde matas, fälten behövde skötas, huset behövde hållas rent. Jag steg upp tidigt och arbetade till sent på kvällen. Jag var trött och ledsen. Men jag fortsatte. Jag tänkte på far. Jag ville hålla gården vid liv. Ibland kom grannar förbi. De frågade efter Jonas. De frågade om vi hade blivit sams igen. Jag sa alltid nej. Jag berättade inte hur ledsen jag var. Jag berättade inte hur mycket jag saknade min bror. På kvällarna satt jag ensam i köket. Jag åt ensam. Jag tittade på tv ensam. Allt påminde mig om Jonas. Allt påminde mig om tiden när vi var tillsammans. Jag fick brev från Jonas advokat. Advokaten hotade mig. Han sa att Jonas skulle få gården. Han sa att jag borde ge upp. Men jag gav inte upp. Jag anlitade också en advokat. Jag kämpade för min rätt. Konflikten pågick i månader. Den kostade mycket pengar. Det var mycket ansträngande. Jag måste ofta gå till rätten. Jag måste skriva under många papper. Jag hatade allt det här. Men jag fortsatte. Ibland såg jag Jonas i stan. Vi tittade på varandra. Men vi pratade inte. Han såg trött ut. Han såg olycklig ut. Men han var fortfarande arg på mig. Hans ögon var kalla. Jag frågade mig ofta om det var värt det. Jag frågade mig om jag borde ge upp. Kanske borde jag ge gården till Jonas. Kanske borde jag börja om någon annanstans. Men då tänkte jag på far. Jag tänkte på hans testamente. Jag tänkte på hans sista önskan. Han ville att vi skulle hålla ihop. Han ville att vi skulle driva gården tillsammans.
Jag kunde inte svika honom. 1 år senare kom domstolens datum. Domstolen skulle besluta vem som skulle få gården. Jag var väldigt nervös. Min advokat sa att vi hade goda chanser, men jag var osäker. På dagen för domstolen gick jag tidigt. Jonas var också där. Han satt med sin advokat på andra sidan salen. Han tittade inte på mig. Domaren var en gammal man. Han läste alla papper noggrant. Han ställde många frågor. Han ville förstå allt. Jonas advokat talade först. Han sa att Jonas var den äldsta sonen. Han sa att enligt traditionen skulle den äldsta få allt. Han sa att far var sjuk när han skrev testamentet. Min advokat svarade. Han sa att testamentet var lagligt. Far var klar i huvudet. Fars önskan måste respekteras. Domaren lyssnade. Sedan ställde han oss frågor. Han frågade om vårt liv på gården. Han frågade om vår relation till far. Jonas talade med ilska i rösten. Han sa att han hade arbetat mer. Han sa att han förtjänade gården mer. Jag talade lugnt om fars sista önskan. Jag sa att far ville att vi skulle arbeta tillsammans. Jag sa att testamentet var tydligt. Domaren tänkte länge. Sedan uttalade han sin dom. Testamentet är lagligt och tydligt, sa han. Heinrich Weber ville att hans båda söner skulle ärva gården lika. Det är hans sista vilja, och den viljan måste respekteras. Jag hade vunnit. Testamentet var giltigt. Jonas och jag skulle ärva gården lika. Jag borde ha varit glad, men det var jag inte. Jonas reste sig och tittade på mig med hatfyllda ögon. Det här är inte över, Lukas, sa han. Jag kommer aldrig att ge upp. Sedan lämnade han rättssalen. Jag blev ensam kvar. Jag hade vunnit, men jag kände mig som en förlorare. Jag hade förlorat min bror. Jag hade förlorat min familj. Efter domstolsbeslutet återvände Jonas till gården. Han var tvungen att komma tillbaka eftersom han ägde hälften. Men han var fortfarande arg. Han var fortfarande arg på mig. Vi delade gården i 2 delar. Jonas tog ena halvan, jag den andra. Vi arbetade separat. Vi pratade inte med varandra. Vi levde som 2 främlingar. Även huset delade vi. Jonas bodde uppe, jag nere. Vi lagade mat separat. Vi åt separat. Vi levde separat. Det var ett märkligt liv. Vi var bröder, men också främlingar. Vi bodde i samma hus, men vi kände inte längre varandra. Vi arbetade på samma gård, men vi hjälpte inte varandra. Ibland hörde jag Jonas på natten. Han gick fram och tillbaka i sitt rum. Jag tror att han inte kunde sova. Jag tror att han var olycklig. Men jag pratade inte med honom om det. Jag var också olycklig. Jag saknade tiden när vi var vänner. Jag saknade samtalen med min bror. Jag saknade känslan av att ha en familj. Arbetet på gården gick dåligt. Utan samarbete var allt svårare. Skörden var dålig. Några djur blev sjuka. Vi förlorade pengar. Jag såg att även Jonas hade problem. Hans halva av gården gick inte bra. Han såg trött och stressad ut. Men han bad mig aldrig om hjälp och jag erbjöd ingen. Så gick många månader. Vi levde bredvid varandra, men inte med varandra. Vi var bröder, men också fiender. Det var ett sorgligt liv. Då hände en dag något hemskt. Det var vinter och det snöade kraftigt. Jag var i ladan och matade djuren.
Plötsligt hörde jag ett skrik. Jag sprang ut och såg Jonas ligga i snön. Han höll i sitt ben och skrek av smärta. Han hade fallit från stegen. För ett ögonblick tvekade jag. Jonas var min fiende. Han hatade mig. Han ville inte ha min hjälp. Men då såg jag blodet i snön. Jag såg hans smärta. Han var min bror. Jag måste hjälpa honom. Jag sprang till honom. Jonas, vad har hänt? Mitt ben, stönade han. Jag tror det är brutet. Jag hjälpte honom att resa sig. Jag tog honom till huset och ringde läkaren. Sedan väntade jag med Jonas till läkaren kom. Jonas tittade på mig. För första gången på flera månader tittade han inte på mig med hat. Han tittade på mig med tacksamhet. Tack Lukas, sa han tyst. Du är min bror, sa jag. Självklart hjälper jag dig. Läkaren kom och undersökte Jonas. Benet var brutet. Jonas måste till sjukhus. Jag körde honom dit och väntade medan läkare behandlade honom. Jag tänkte på allt. På vår konflikt, vår barndom, vår far. När Jonas kom ut från operationen satt jag vid hans bädd. Han var svag, men vaken. Du är fortfarande kvar, sa han förvånat. Ja, sa jag. Jag är fortfarande här. Varför? Frågade Jonas. Jag har varit så elak mot dig. Jag har sårat dig. För att du är min bror, sa jag. För att jag älskar dig, trots allt. Jonas fick tårar i ögonen. Förlåt mig, Lukas. Förlåt mig så mycket. Jag är också ledsen, sa jag. Förlåt mig också. Jonas stannade 2 veckor på sjukhuset. Jag besökte honom varje dag. Vi pratade om många saker. Om vår barndom, om far, om vår konflikt. Jag vet inte vad som hände med mig, sa Jonas en dag. Jag var så arg, så avundsjuk. Jag trodde att jag förtjänade mer än du. Varför? Frågade jag. För att jag var rädd, sa Jonas. Jag var rädd för att inte vara tillräckligt bra. Jag var rädd för att far älskade dig mer än mig. Jag var förvånad. Far älskade oss båda lika, sa jag. Jag vet, sa Jonas. Men då tänkte jag inte det. Jag trodde att jag måste kämpa för hans kärlek. Vi pratade också om testamentet. Jonas förstod nu varför far hade delat allt. Far ville att vi skulle arbeta tillsammans, att vi skulle förbli en familj. Jag har gjort ett stort misstag, sa Jonas. Jag har nästan förstört allt som var viktigt. Men det är inte för sent, sa jag. Vi kan rätta till allt. Jonas tittade hoppfullt på mig. Tror du verkligen det? Ja, sa jag. Om vi båda vill. Jag vill, sa Jonas. Jag vill ha tillbaka min bror. När Jonas kom ut från sjukhuset var allt annorlunda. Vi pratade igen. Vi åt tillsammans igen. Vi arbetade tillsammans igen. Det var inte lätt. Vi var tvungna att lära oss lita på varandra igen. Vi var tvungna att lära oss att vara en familj igen. Men vi gjorde det. Varje dag. Under de följande månaderna reparerade vi långsamt vår relation. Jonas bad ofta om ursäkt för sitt beteende. Han sa hur ledsen han var. Han sa att han saknade mig. Jag förlät honom. Det var inte lätt, men jag förlät honom. Han var min bror. Jag älskade honom trots allt. Vi enade gården igen. Vi arbetade tillsammans.
Vi delade beslut, vi delade allt. Gården gick bättre, skörden var god, djuren var friska, vi tjänade pengar igen. Men det viktigaste var att vi var bröder igen. Vi pratade med varandra igen. Vi skrattade igen. Vi var en familj igen. En kväll satt vi i köket. Vi drack öl och pratade om dagen. Det påminde mig om förr. Minns du när vi var barn? Frågade jag. Ja, sa Jonas med ett leende. Det var bra tider. Vi var lyckliga, sa jag. Ja, det var vi, sa Jonas. Och vet du vad? Jag tror att vi kan bli lyckliga igen. Jag tittade på min bror. Han var inte längre den arga mannen som ville ha allt för sig själv. Han var igen den Jonas jag kände som barn. Han var igen min bror. Jag tror det också, sa jag. Idag, ett år senare, lever Jonas och jag i fred tillsammans igen. Vi driver gården tillsammans. Vi fattar alla beslut tillsammans. Vi är bröder igen. Det var en lång väg. Vi har gjort misstag. Vi har sårat varandra. Men vi har lärt oss att familjen är viktigare än pengar. Vi har lärt oss att kärlek är starkare än hat. Ibland tänker vi på far. Vi tror att han skulle vara stolt över oss. Han ville alltid att vi skulle hålla ihop. Han ville att vi skulle förbli en familj. Och det är vi nu igen. Jonas och jag bråkar ibland fortfarande. Det är normalt mellan bröder. Men vi bråkar om små saker och blir snabbt sams. Gården går bra. Vi har planer för framtiden. Vi vill köpa nya djur, nya maskiner, förbättra gården. Men det viktigaste är: vi är tillsammans. Vi är bröder igen. Vi är en familj igen. Ibland när jag ser Jonas arbeta tänker jag på vår barndom. Jag tänker på tiden när vi lekte och skrattade. Vi är inte längre barn. Vi har blivit män. Men i våra hjärtan är vi igen som förr. Två bröder som älskar och hjälper varandra. Jag har lärt mig att familjen är det viktigaste i livet. Pengar kommer och går. Ägodelar kommer och går. Men familjen består. Familjen är allt. Jonas har också lärt sig det. Han är nu en annan människa. Han är inte längre girig. Han är inte längre avundsjuk. Han är igen min bror. Han är igen min bästa vän. Vi har gått igenom en svår tid. Vi har nästan förlorat allt. Men i slutändan har vi funnit det viktigaste igen. Oss själva. Vi har funnit varandra igen. Det här är vår historia. En berättelse om bråk och försoning, om hat och kärlek, om två bröder som nästan hade förlorat allt, men i slutändan vann allt. Vi är Lukas och Jonas Weber. Vi är bröder. Vi är en familj. Och det kommer vi alltid att vara.